allihopa! Nu är Dogge tillbaka med ännu tackvideo. Och idag säger jag tack för 160 prenumeranter. Woo! Tack för 160 prenumeranter allihopa. Det är helt fantastiskt att jag har nått 160 prenumeranter på YouTube. Helt fantastiskt. 760 prenumeranter. Fattar ni hur mycket det är? Det är väldigt mycket för mig. Jag fattar ingenting. 160. Förstår ingenting. Tack så mycket allihopa. Jag är så tacksam att ni har prenumererat på mig. 160. Fattar ingenting. Men idag tänkte jag bara säga tack för 160 prenumeranter special. Blir det jag. Helt sjukt. Det var typ 8 månader sedan jag gjorde en tackvideo för 100 prenumeranter. Och nu är jag redan 160. Gått ganska snabbt. Ganska så. No. Helt okej. Har det gått? Ja. Men tack så mycket för 160 prenumeranter. Och fortsätt prenumerera mer. Så vi kan nå 200. Fast nu klagar jag inte. Nu är jag inte så tjatig på prenumeranter. Jag får när jag får. Så är det. Ja. Men jag vill bara tacka för 160 prenumeranter. Ja, det var nog allt med den här tackvideon idag. Gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i spel tisdag med Skytrip igen. Gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi med Skytrip på tisdag i spel tisdag. Hej då!